Och där är matchen igång. Och det är Mexiko som gäller idag. En riktig måste-match. Vinner man inte ikväll så är det tack och hej. Det är fin rörelse med sleven. Tomatsåsen lägger sig fint. Dags för osten. Håller ihop bra i mitten. Bredda på kanterna. Oj, det verkar avlåst. Domaren pratar med linjedomaren. Ja, nu ser man tydligt på reprisen här att det är en hands. Köttfärsen ska man ta med gaffel eller sked. Frispark Sverige. Och det här är bra med Mexikos taktik. De har bra variation och majsen ger en extra färgklick till helheten. Över till jalapenon. Den ser riktigt het ut idag. Rödlöken fyller på. Ja, nu verkar det som att de håller på att göra ett byte. Det är nachos och färska tomatskivor som ska in också. Och tacosarna lägger sig i fina formationer. Och de får pizzan att se ut som en boll. Och bollen går in i mål! Vilket mål! Det är inget vanligt mellanmål. Ja, det ser så enkelt ut. Men det där är en prestation i absolut världsklass. Jag tror inte ens att Zlatan hade gjort det bättre.